Spåra ändringar är en funktion som gör att Word håller reda på precis allting du ändrar i ett dokument. Själv tycker jag att det är en oerhört störande funktion att ha påslagen hela tiden när jag skriver, men den kan vara väldigt praktisk mot slutet av ett arbete eller då jag korrekturläser ett arbete åt någon annan. Spåra ändringar finns här uppe på fliken Granska. Och här finns en knapp för att aktivera spåra ändringar. Och om jag aktiverar spåra ändringar och sen börjar göra förändringar i det här dokumentet, så ser du att Word gör en markering så fort jag ändrar någonting. Tar jag bort ett onödigt ord så kommer den att markera att ett ord är borttaget. Ändrar jag ett ord genom att byta ut det mot ett annat, så kommer den dels att markera att jag har ändrat ordet, men också att markera det nyinskrivna ordet. Och om jag enbart skriver till ett ord, så markerar den att ett ord är tillagt. Som du säkert redan ser så riskerar det här att bli väldigt rörigt om jag har mycket ändringar i texten. Då är det bra att känna till att det går att visa texten på ganska många olika sätt här uppe. Här har jag valet att visa all markering. Jag kan också välja att jag vill visa enkel markering. Och då syns inte alla de här strecken, utan istället blir det bara små korta streck som visar att här finns en ändring. Och så får jag klicka på ett streck om jag vill se vad det var som var ändrat. Det finns också en möjlighet här att välja att se texten helt utan markeringar. Eller en möjlighet att hoppa tillbaka och se den ursprungliga texten. När jag är klar med bearbetningen av min text, eller när jag har fått en text med förslag på en massa ändringar, så behöver jag ju också vid någon punkt bestämma mig för att nu så får jag bestämma hur det här ska vara. Och då kan jag välja att hoppa igenom de olika ändringarna. Och för varje ändring så kan jag välja om jag vill behålla ändringen eller ej. Och om jag tycker att den här ändringen är bra, här är ordet faktiskt borttaget, så klickar jag att jag vill acceptera den ändringen. Och sen kommer jag till nästa ändring och här är ordet flera borttaget. Men jag ville ha kvar ordet flera, så då väljer jag att jag ignorerar den ändringen. Och sen så var ordet många tillagt och jag vill inte ha ordet många där, så jag ignorerar det med. Och på sista ändringen, där var ordet en tillagt och det vill jag ha kvar, så då klickar jag på acceptera. Och när jag nu har gått igenom alla ändringarna och kontrollerat om jag vill ha dem eller ej, så får jag också upp en ruta som säger att här finns nu inga kommentarer eller spårade ändringar kvar längre. Så jag klickar okej på den. Och sen tar jag och stänger av den här spåra ändringar igen genom att klicka mitt på den så att den blir avmarkerad. För jag tycker som sagt att spåra ändringar kan vara ganska jobbiga att ha igång när man skriver. Och rekommenderar att du bara använder den just när du korrekturläser och liksom vill notera vad du gör för några förändringar. Och sen kunna gå tillbaka och granska dem.